förra veckan var det fullt fokus på Reddit-forumet Wall Street Bets efter kursrusningarna i GameStop och AMC. Och bara idag är silverpriset upp närmare 10%. Nu har vi med oss Nordeas råvaruexpert Christian Kopfer. Välkommen till sändning. Tänk att vi börjar direkt i silvret, metallens GameStop. Ja, men lite grann av det har det blivit här. Vi ser priserna kommer upp idag. Jag tittar på skärmen just nu så är vi upp knappt 10%. Vi och touchar i princip den toppen vi hade på ungefär $30 per ounce här i början på 2020. Men det är fortfarande ganska långt kvar tills den toppen vi hade i 2011 på $55-60 per ounce. Men vad tänker du då om man kommer upp till de priserna som vi hade 2011? Ja, det är inte alls omöjligt, för det man ska komma ihåg att blir det tillräckligt mycket köptryck på den här typen av råvaror så kan priset gå väldigt snabbt upp. Det jag tror som många som tycker är spännande med silver, förutom att det har en, man använder silver en del i industrin, men jag tror det som många tycker är mest intressant just med silvret är att det är ju den ratioen som är mellan silver och guld. Och tittar man på hur mycket guld som det någonsin har producerats så, och jämför det med silver, så är det klart att silver har producerats betydligt mer. Men ratioen är ungefär 10 gånger för att använda en avrundad siffra. Men jämför man priserna så skulle samma ratio gälla mellan priserna så kan silvret gå upp 6 gånger ungefär från den nuvarande nivå. Så det tror jag är lite kittlande för många spekulanter. Mm. Men finns det en risk för liksom obalans i tillgång och efterfrågan här? Ja, inte i industriell betraktelse, men det är klart att ökar intresset för att investera i instrument som ETF-er som då innebär att blir det fler och fler personer som köper ETF-er, så innebär det att de instituten som ligger bakom den typen av produkter måste ju hedge upp sig genom att köpa den fysiska metallen. Så på så sätt så kan det ju onekligen bli en intressant situation mellan utbud och efterfrågan. Men vem är det som kan driva upp priserna så här mycket på kort tid? Ja, det är på samma sätt som vi ser i aktiefenomenen. Det är ju väldigt mycket privatpersoner. Så det är ett ökat intresse från privatpersoner att investera i den här typen av råvaror, så kan ju få priserna att skena alldeles oerhört här på kort tid. Ja, men kan vi se samma extrema kursrusningar i silvret som vi har sett i GameStop? Ja, det är klart, nu pratar vi tusentals procent då, men se i vart fall om vi ska ha någon form av, det tror jag, som vi var inne på lite inledningsvis här, så 6 gånger upp på silvret, då skulle man ju vara i samma härad som produktionsskillnaden är mellan silver och guld. Så att det kan tänka mig vad många ser. Så det är väl i vart fall, utan att överdriva, en rejäl potential. Men finns det andra metaller då som kan komma att handlas upp enligt samma logik? Nej, inte på samma sätt tror jag. Man ska komma ihåg att många av industrimetallerna som koppar och zink, nickel etc., järnmalm, det är ju metaller som är mycket, mycket mer viktiga för industrin snarare än guld och silver. Guld och silver är lite mer som, ja, för att använda ett populärt ämne i dessa dagar, bitcoin till exempel. Det är ju mer, vad ska man säga, det är ju priser som är, det är investerare som sätter det värdet man bara tycker att det är värt, så att säga. Så det är värdet på den typen av råvaror eller instrument är mycket mer i, vad säger, eye of the beholder, alltså i betraktarens öga, snarare än att det sätts av en industriell efterfrågan och utbud. Så att jag ser inte riktigt den, vad säger, den kopplingen mellan, eller vad ska jag säga, den potentialen i just industrimetaller. Om vi ska prata mer om industrimetaller strax, jag vill bara kolla. Generellt sett så ses ju guld som en ganska säker tillgång när det är liksom stora rörelser på aktiemarknaden. Är det här någonting som kan ändra sig med de prisuppgångar som vi ser på silvret? Ja, alltså det beror på vad man menar med säker då, men i mitt perspektiv, jag brukar titta på guld som ett ganska bra skydd mot en väldigt expansiv penningpolitik.
Eller då, å andra sidan, om du får väldigt mycket så att geopolitisk oro på något håll i världen, så det brukar guld ses som en, vad kallar för, säker hamn. Men det är ju, man ska inte se, tycker inte jag, man ska inte se guld som en, vad säger hon, som en produkt som har låg volatilitet, utan det är ju tvärtom. Så på det sättet är det ju en osäker investering. Det beror lite på vad man har för syfte, tror jag, som investerare. Vill man ha ett skydd mot, vad säger, pengarnas värde, va? Eller då, ja, jag tycker framförallt att det är ett instrument som är bra om centralbankerna fortsätter vara väldigt expansiva i sin politik. Och vi har ju sett stigande råvarupriser nu under ett tag. Hur länge tror du att den här senaste tidens råvaruprisrally kan hålla på? Och är det några som du ser sticker ut extra? Nej, men jag tror att det var ju på industrimetallerna. De är ju mycket mer fundamentalt betingade. Silver, som vi var inne på, här, guld. Det är egentligen mer spekulationsdrivet. Industrimetaller som nickel och koppar, de är ju väldigt, vad säger, fördelaktigt exponerade mot den elbilstrenden, elektrifiering vi ser av hela samhället. Det tror jag definitivt kan fortgå rent fundamentalt. Vi har ju en liten dipp här i inledningen på året som är följd av rädslan för att den viktigaste konsumenten, Kina, som står för typ 50% av konsumtionen av industrimetaller, att de ska... Du får en liten kortsiktig knäck av efterfrågan därifrån. Men fortsätter ekonomin att utvecklas i positiv riktning här, så är ju den typen av metaller som koppar och nickel väldigt bra exponerade just mot den långsiktiga elektrifieringen av samhället. Mm. Och om man då liksom under året, vilken uppsida ser du att det finns för basmetallpriserna? Jag brukar alltid få frågan just på kopparpriset. Finns det en chans att vi kan få se en utmaning här av den toppen vi hade 2011 på över 10 000 dollar? Och jag brukar säga att tyvärr så finns det risk för det. Och när jag säger tyvärr, så jag menar med det att får vi för höga priser på industrimetaller, så just de som vi nämnde här, Då får det nästan i princip alltid till följd att utbudet kommer tillbaka i för hög mening. Och då blir det oftast en ganska tråkig period. Så efter den toppen vi hade 2011 på kopparsidan, då var det faktiskt 5 år av sjunkande priser. Vilket är halvroligt för producenterna. Men exakt, hur påverkas bolagen med liksom en marknad eller en råvarumarknad som ändå är lite volatil, där det finns de här riskerna? Ja, men de flesta av råvarubolagen säljer sina metaller på vad man kallar egentligen direkt på spotmarknaden. Det är en viss fördröjning i och för sig, men i grund och botten så går priserna upp, som vi nu idag till exempel ser på silver, så kommer det få direkt inverkan på det priset som också råvaruproducenterna får för sina produkter. Så att det får absolut direkt påverkan. Å andra sidan kan man säga att skulle en prisuppgång bara vara say, några dagar eller något sånt där, och sen gå tillbaks på ruta 1, så kommer det ju knappt att märkas då. Men ligger det kvar på den här nivån eller fortsätter det upp under say, ett antal månader, då smäller det till rejält här i resultaträkningarna. Mm. Och hur stor risk skulle du säga att det finns för det? Ja, jag tror det är ganska överhängande risk för det. Just silveret, det är klart att vi har ju sett på när aktieforum får större och större inverkan på prissättningen av olika produkter. Det är klart, då kan det gå väldigt snabbt och väldigt fort uppåt. Så det tror jag är lurigt att underskatta. Mm. Till sist tänkte jag bara kolla med dig. Vi har ju haft ett skakigt år där vi till och med har haft negativa oljepriser. Det känns ju en bit bort nu. Men vad skulle du säga? Vad kommer driva oljan framåt? Och har du någon riktkurs på den framöver? Ja, firman eller banken. Våra bank är faktiskt hyfsat optimistiska på oljepriset. Vi tror att det finns ytterligare potential här. Det är väldigt mycket kopplat till
att ekonomin fortsätter återhämta sig. För man ska komma ihåg att även om elektrifieringen av samhället kommer att accelerera, jag tror att det är ett rimligt antagande, så kommer det fortfarande innebära att vi i hela världen kommer att vara, eller stora delar av världen kommer att vara väldigt beroende av oljan. Det är ju inte bara, går inte bara till bränsle, utan det används i väldigt hög omfattning till exempel i plaster. Så att vi har en ganska positiv syn på oljepriset, men det är klart att en viss brasklapp tycker jag är, kan man fog för att lägga in, och jag har den kopplingen med att OPEC och dess allierade håller ju den här marknaden under sina armar, så jag tror att med sina produktionsbegränsningar. Får man då, skulle man få för sig att släppa på dem, då är osade lite katt här, tror jag. Så att jag tror det är faktiskt väldigt mycket kopplat också till prisbilden, för skulle vi fortsätta upp här i så här, med lite mer radikal bemärkelse upp mot säg $70 eller något sånt där, då vad som kommer hända då är att amerikanska skifferbaserade producenter kommer att med väldigt hög sannolikhet att öka sina borrningar och öka sin produktion borta i USA, och då tror jag inte OPEC kommer vara så där super välvilligt inställda längre, utan då finns det nog risk att man drar på, skruvar på kranarna igen, och då åker vi snabbt neråt igen på prisbilden. Så att jag tror att nyckeln är nog egentligen att vi ligger någonstans här 55, kanske dryga $60 per fat, vilket vi också har i våra prognoser. Stort tack. Tack så mycket.